Välkomna till kvällens Studio Bronx. Det är väl det åttonde i ordningen, så att vi är en bra bit över halvvägs nu. Det känns sjukt bra. Jag tänker direkt gå på och presentera kvällens talare. Anton Johansson, take it away. Ja, tack så mycket. Ja, men då kör jag igång direkt då. Det är lika bra, va? Anledningen till att jag sitter här är mycket för att jag har startat en webbutik som heter Hedler. Hedler då, som nu ligger uppe på min skärm och som ni kommer få se, är en webbutik för hörlurar. Och anledningen till att vi började sälja hörlurar var egentligen för att myggspray eller myggmedel var alldeles för tråkigt. Och det var inte så många som googlade på det. Det var vår initiala idé. Kanske inte så bra, men sen så tänkte vi att hörlurar, det har ju verkligen exploderat de senaste åren. Det har ju så här 10-dubblats på bara 5 år och sånt där, den marknaden. Mycket på grund av iPhone och smartphones och såklart då, iPod och andra MP3-spelare. Så då grundar vi Hedler, och så som ni ser så är den ganska snygg, tycker jag. Om jag ska vara helt ärlig, om sanningen ska fram, så tycker jag den är ganska snygg. Och vi säljer allt ifrån Urban Ears till Koss till Skull Candy och andra massor andra märken. Här ser man alla märken vi säljer. Och det vi egentligen har inriktat oss på är lite mer den här nya marknaden. Vi är inte så inriktade på så här, studiolurar och sådana som verkligen vet vad som låter bra, utan någon som tror att de vet vad som låter bra, men egentligen köper de för att de är rosa eller gula. Så det är vår marknad. De som tror att de kan lyssna på om det är bra ljud eller inte, fast det inte är det. De inte kan det. Jag älskar din publik. Ja, så snäll var jag mot min publik. Och det jag tänkte berätta idag var egentligen så här, om hur vi gjort. Så drar jag upp min lilla presentation här. Och vår approach från början var egentligen, när vi startade här, var att så här, e-handel kan ju inte vara så jäkla svårt. Och då anledningen till att vi inte tänkte att det var så svårt var för att när man bara säljer någonting, det är ganska lätt liksom att bara ha en grej på sin sajt och så bara en köpknapp och så köpa någonting. Det verkar ju inte så svårt att få någon att trycka på den där köpknappen. Men det folk verkar, när man pratar med folk om när de ska starta e-handel, då tänker de mycket så här att men var ska jag ha alla grejer då hemma? När ska jag skicka dem? Hur ska jag kunna få den här sajten att funka? Och vilket webbhotell ska jag välja? Men vi tänkte så här, om vi tänker bort de grejerna och egentligen tänker bara så här, hur kan vi sälja saker på bästa sätt? Då blev det helt enkelt mycket lättare att fokusera på hur vi skulle kunna göra det. Och han som står här på bilden bredvid mig är alltså Erik Martinsson som jag har startat ihop med. Och som nu är på Gran Canaria, solar sig. Får jag titta i den kameran? I den kameran? Ja, det var ju inte lätt att veta. Nej, vi meddelar den nu. Det här är alltså live. Det är live, okej, bra. Hej. Så Erik är på Gran Canaria, så jag får sitta här själv. Han mejlade mig precis och sa så här, kollade du supportmejlen igår? Så jag tänkte jag får nog sätta mig direkt efter det här, för det gjorde ju inte jag såklart. Men jag tänkte bara gå igenom, så gör man när man startar en e-handel. För det här tänker ju så här, hur svårt. Det här verkar så himla svårt, tycker folk. Men då tänker man så här, men hur svårt kan det vara? För att när man till exempel startar ett företag som Spotify eller Twingly, då startar man med att då måste man komma på vad man ska göra för någonting. Vad man ska sälja, då måste man bygga själva produkten. E-handel har den fördelen av att man behöver inte bygga någon produkt, utan man kan bara köpa in produkt från annan och sälja vidare, precis som en vanlig butik. Så egentligen första steget är bara att fixa någonting och sälja. Ha kontakt med leverantörerna. Och när man gjort det, då kanske man ska försöka fundera på vart man ska ha då de här grejerna. Och då har vi valt att bara lägga ut det på en logistikleverantör. Och sådana finns det ganska många av. Jag återkommer till några tips. Sen så måste man ju fixa sajten också. Och det här var ju någonting som Erik och jag är ganska bra på, eftersom vi jobbar med internet. Och Erik dessutom egen webbyrå. Men vi valde att inte hosta den själv, utan att ta någon färdighostad plattform, bara för att det tar bort alla krångel och det gör att inte vi lägger över ansvaret på någon annan helt enkelt. Man måste ju kunna ta betalt också, så därför så fixar vi några jättebra betalningsmetoder som Swea Webpay, som man kan betala faktura. Och det är väldigt viktigt, någonting som en lärdom så här, är att man, desto fler betalningssätt, desto fler kommer också handla. Så att det är väldigt viktigt med betalningssätten. Det är en av de viktigaste optimeringarna vi har gjort under hela tiden egentligen, att bara fixa fler betalningssätt.
Ja, sen måste man ju fixa upp produkterna på sajten också, eller skiten på sajten som jag skriver här. Och det är en ganska ganska jobbig process. Man måste liksom skriva texter och lägga upp bilder och ja, det är jobbigt helt enkelt. Och sen så börjar man sälja och då handlar det bara om traditionell marknadsföring. Och det jag, min content av den här sliden man ska säga är ju att det ser ju inte så krångligt ut längre. Om man tänker att bara så här, det här skulle ju, det är ingen raketforskning förstå sig på det här. Men då för att få den att växa sen när man väl kommit igång, då börjar det bli helt krångligt. När man väl har den här sajten då, när man ser heller framför sig och så bara nu kan man handla där. Då det folk ofta de som också är e-handlare brukar så här klanka ner på oss där, men det är ju inte så lätt. Det är lätt att starta, men det är inte lätt att få den att flyga. Nej, det är inte så lätt att få den att flyga, men det har varit ganska lätt ändå för oss. Och det vi har gjort egentligen, som kanske är den största insatsen, är att vi återinvesterar allting som kommer in, så att säga. Så vi har inte räknat med att kunna ta ut en lön efter 3 månader, eller vi har inte räknat med att gå plus någonting, utan varje krona som vi går plus, den investerar vi någonting i bolaget, vilket inte i det här fallet är att anställa någon, utan då är det att köpa in fler lurar till laget och köpa in fler, liksom kunna investera mer i marknadsföring och fixa en bättre sajt och sådär. Och just marknadsinsatser är en ganska intressant sak också, för att om man tittar på vad man syns i Google till exempel, så det, de 2 timmarna man lägger på att optimera det, det betalar sig ju kanske över så här 5 års tid. Så de 2 timmarna betalar sig av ganska under väldigt lång tid, medan om man till exempel då sitter och twittrar, så kanske de inte allt betalar sig av på särskilt lång tid, för att det är en insats som kostar mycket pengar nu och som man inte får ut något av om efter en vecka så. Men det vi framförallt satsat pengarna på, det är att utöka lagret, för att när vi dubblade lagret på bara så här en helg, för när vi var ganska nya då i hösten 2010, vilket gjorde att vi satt dubbla försäljningen på en helg också. Så det som funkar bäst var helt enkelt, desto fler saker att sälja, desto mer säljer man. Och en annan approach vi haft också, så att vi har hela tiden tänkt, det är dyrare att det inte går att köpa något hos oss än att vi har den, men att den inte blir försåld på väldigt lång tid. Så, att alltså, så det kostar väldigt lite att ha det här lagret, att den ligger och dammar helt enkelt. Så det är bättre att även om vi köper in en lur, så ska vi liksom inte tänka den som en så här jättedyr kostnad, utan den kostar väldigt lite att ha det, även om det tar ett år innan den blir såld. Så det är väldigt få lurar som man inte går plus på, trots att de ligger väldigt länge i lagret. Något som alla e-handlare borde lära sig någonting av oss, tror jag också, att de mäter alldeles för mycket. Det låter som att jag som helt fel approach, men faktiskt är så här, om man mäter saker, då tar det fokus från det faktiska görat. Det är bättre liksom att dra sånt man tror man ska göra och som kommer förbättra saker, och så ser man om det funkar istället för att kolla på siffrorna, optimera jättemycket, konvertering och sånt. För att det är långsiktigt, så är det de saker man gjort sen som kan ge resultat, och det är bättre att ta bort dem om man ser inte ger någonting. Men framförallt det vi har gjort som också gjort att vi växt ganska mycket, det är ganska så här klassiska affärsutvecklingsgrejer, så att vi har ett samarbete med Wrapped till exempel, den här presentkortsappen som är väldigt populär, som jag kan visa hur den ser ut, och även lite andra såna. Vi samarbetar en del med lite större bloggare och såna saker. Det är ganska konkreta egentligen affärsutvecklingsprojekt som gör att man kanske går från att sälja en lur per dag vanligtvis till att sälja 5 lurar per dag med lite olika samarbeten och synas i nya forum. Så här ser Wrapped ut, och Wrapped måste jag få hylla lite. För Wrapped har funnits ganska kort tid och jag var där idag åt lunch, och de är så här fantastiskt företag. Några serieentreprenörer som har startat, de har jättemycket riskkapital och så här, ska lansera i USA och Storbritannien snart. Och det som Wrapped är bra för som e-handlare är helt enkelt att det blir ett sånt starkt forum för att marknadsföra sig. Man kan köpa presentkort i appen, men framförallt så ger vi bort presentkort. Så vi ger bort så här 50 och 100 kronor. Så jag kan ge bort 100 kronor till Petter, fast jag behöver inte lägga in 100 kronor. Tack. Vilket gör att Petter blir väldigt sugen på att köpa hörlurar, och så köper han hörlurar. Och det gör att vi förlorar lite marginal, men det gör också att vi syns bredvid Stadium och Twilfit. Så ligger lilla Hedler där och, så här, och får synas i en app som har jättemycket trafik. Så det har varit världens bästa branding för oss som går att ha. Om man då går igenom lite vad som har funkat då, förutom då de här grejerna som om det handlar om växa, så
Så SEO då, som hur man hamnar högt i Google, har funkat jättebra. Det är där vi, vår största försäljning kommer ifrån. Wrap är en jättebra samarbete. Så här, det är alla e-handlare som kan ska joina dem, tycker jag. För det är verkligen en fantastisk möjlighet att synas, trots att det kan kännas som att det kostar någonting. Det är alltså inga kostnader, utan det är bara kostnader när någon, liksom, när löser, alltså, när någon löser in ett presentkort. Så man förlorar aldrig någonting om, man, om inte någon köper något. Nyhetsbrev är någonting som vi är ganska dåliga på, men som de gångerna vi använder det, framförallt i julhandeln, har varit så här fantastiskt bra sales boost. Och det är framförallt ett sätt att få folk att komma tillbaka. Och likadant Facebook. Det är väldigt svårt att hitta nya kunder på Facebook om man inte annonserar väldigt mycket. Men det är ett väldigt bra sätt att få folk att handla mer. Så att det är väldigt många återkommande kunder som har gillat vår sida och som sedan handlar många gånger. Bredda sortimentet är det absolut viktigaste, och det tror jag alla nya e-handlare som funderar på att starta e-handel, sälj liksom inte, sälj inte myggmedel, utan sälj så här massor av olika sorters medel i så fall, för att det är väldigt svårt att ha en helt nischad webb med bara en eller två produkter. Uppsökande twitterförsäljning, vi håller koll på alla som skriver om hörlurar, och så skriver vi så här: ska du inte köpa hörlurar hos oss? Det funkar jättebra. Det kan verka lite sådär, men det funkar faktiskt jättebra. Vi skriver ju bara till dem som skriver att jag vill köpa nya hörlurar. Då går vi in och svarar dem, så att säga. Så då ger man ju verkligen, då är man ju där i rätt tid. Vi är ganska bra på hype uppåt brand, tror jag. Lite hyfsat i alla fall. Och det är klart att det blir enklare när man har så här, ett forum att göra det, eller att man har ett starka kontaktnät och så. Men verkar större än vad ni är. Liksom. Det är så alla... Alla företag som har blivit stora har verkat större än vad de är när de startar. Och sen en sak som är ett sätt att döda så här CDON och alla andra större e-handlare, det är att ha så bättre produktsidor. Så att istället för att det står så här hörlurar, Urbanears 100 kronor, så står det liksom en text om det. Och varför de är bra, och kanske en liten video och såna här saker. Och jättebra specifikationer och sånt där. Det funkar jättebra. Det blir också bra för Google. Vad funkar inte då? Jo, prisjakt funkar inte så bra för oss. Det är liksom, det är inte alls att det är jättedyrt att vara med i prisjakt, men det genererar inte så mycket försäljning till oss. Kan jag ha något med att göra att vi inte är så billiga också? Kan ha något med det, jag vet inte. Och prisjakt är också väldigt styrt. De som har bra betyg, det funkar väldigt bra för dem. Det går inte att outsourca. Du menar bra betyg som butik? Precis, ja. Ja, precis, inte produkterna. Vi kan inte outsourca support och inköp, för att det är alldeles för mycket kundkontakt, så att säga, där, eller man ska säga, och åt båda håll, så att det är med leverantörer och sånt, alldeles för viktiga kontakter. Vilket gör att det är typ det vi gör dagligdags liksom. I övrigt så jobbar vi med ganska lite. Och det jobbigaste är egentligen det här inköp, att alla leverantörer släpper nya, eller alla märken släpper nya modeller hela tiden, vilket gör att man måste lägga upp nya sidor och sånt. Support är såklart jättejobbigt. Returer och reklamationer är ju något av det tråkigaste som finns med hela den här grejen. Alltså, reklamera aldrig saker skulle jag så här vara tips, för det är jättejobbigt för dem som ska ta hand om det. Det jobbiga med e-handel också, att det är en väldigt oförutsägbar business. Att så här, i december så kan man omsätta jättemycket, och så januari ingenting. Eller så, och så juli tänker man så här, då säljer det inte någonting. Men så regnar det i jul och så säljer man jättemycket. Så det är väldigt mycket så här, man vet, man kan inte riktigt beräkna hur det kommer gå. Jag slänger in en liten fråga om Twitter-tipsen från chatten. Jag tror att det kan vara Anders Milner, men jag är inte säker. Det är Anders Mi är i alla fall som frågar. Hur många blir sura av Twitter-tipsen? Totalt tror jag vi har haft 5-10 stycken, och då har vi ändå säkert skrivit till 150. Jag tror att ni hellre har skrivit till mig till och med. Ja, men typ. Nej, men det är väldigt få faktiskt. Men det är just för att vi skriver när folk verkligen har ett behov av det. Det är inte så här när någon lyssnar i hörlurar. För då vill de ju inte ha nya hörlurar, såklart. Utan det är när de vill köpa hörlurar som är relevant. Så är det. Ja, yes. Men min slutsats är i alla fall att det är väldigt mycket lättare än vad folk tror. Men det handlar mycket om att man måste bara få folk att tänka så här, att det är bättre att göra det än att göra det rätt. För att vi gjorde väldigt lite rätt från början, men vi fick i alla fall ut skiten. Och det har ju funkat väldigt bra.
Och det man ska utnyttja är verkligen den här starka infrastrukturen som finns idag. För att för 10 år sedan, de som startade e-handel för 10 eller 5 år sedan, så fanns inte de här färdiga jättebra systemen. Det fanns inte jättebra betalningsmetoder. Det fanns inte såna här logistikleverantörer som man kunde outsourca på. Jag är nyfiken, bara inflikning här. Vilka system använder ni? Vi använder Techstalk. Och jag tycker Techstalk funkat bra. Det var så här enkelt att komma igång med. Men det är väldigt så här... Det funkar bra för att de har funnits länge, så de har byggt in de flesta funktionerna. Om jag skulle testa och bara lägga upp en ny sajt idag, så tror jag att jag skulle gå på det helt nya företaget Ticktail, som är ett nytt startup här i Stockholm, som gör så här, där man inte ens har någon insatskostnad. Det är gratis att testa e-handel. Shopify, var det något ni övervägde? Shopify har jag testat en del och jag tycker att det är jättebra system, men det är inte så jätteanpassat för svenska marknaden. Okay. Om man tittar då på betalningsleverantörer, så ska man framförallt kolla på Klarna och PayPal och sen såklart något slags kortbetalning då liksom. Men PayPal är inte kortbetalning, det måste man lära sig. För det, på svenska marknaden så köper inte folk på PayPal, de tänker inte att det är kortbetalning. Nej. Och de här logistikleverantörerna kan jag bara tipsa om, Dream Logistics och Selector Logistik. Det är de som jag har fått bäst bild av, vi använder det förstnämnda. Men det är de. Vad är det som är bra med dem? Liksom, alltså det är mest att, ja... Vi behöver inte fundera. Jag har aldrig liksom sett ens vårt lager. Vilket ändå är ganska skönt med, när vi ändå haft det här företaget i så här 1,5... Du behöver inte fylla din tvåa med hörlurar helt enkelt. Nej, men verkligen så. Och det är så här, det fungerar väldigt bra. Det är väldigt mycket rörliga kostnader. Det finns nästan inga fasta kostnader. Vilket gör att så här, det gör inget om man bara har väldigt små volymer från början. Så egentligen så, det är väl först nu de har marginal på oss, tror jag, som kund. Liksom. Men de är väldigt snälla och bra att ha att göra med. Det är som man bygger långsiktiga samarbeten. Ja, men verkligen. Ja, precis. Men det är mycket lättare än vad man tror i alla fall att starta e-handel. Jag tror folk bara måste komma bort från det här att man måste så här, packa prylar och skicka iväg prylar. För att e-handel är verkligen bara sälja. Det är bara, om man är bra på att sälja, då är man jävligt bra på e-handel, tror jag. Ja, jag har den här bilden framför mig, liksom, att man antingen investerar i ett lager eller typ bor i ett lager. Det är liksom de två möjligheterna. Ja, lite så. Men, det är så det funkar. Man slipper. Men ja, och jag tycker det är bra att du betonar att köpa en färdig plattform där någon har tänkt på det här med säkerhet, för det är ju någonting som får mig att resa ragg varje gång någon säger, men nu ska jag börja sälja någonting och jag tänker minsann börja med WordPress och sätta ihop det här själv och jag, ja, du vet. Och så har vi en hel hoper lösenord ute på vift och saker som inte ska vara där. Lite hackade webbsajter och så. Men så det är bra. Färdiga plattformar där de har tänkt på det här redan är väl alldeles utmärkt. Ja, ja, och det tar ju bort också all teknikbarriär. Det gör ju att vem som helst kan starta också. Att man inte behöver förstå ens vad säkerhet är. Men de här som har trälat länge, kommer de nu så här bara... Förr i tiden, då var det så här, grabben, då behöver man faktiskt slita lite. Har du fått någon sån respons? Det är jättemycket sån respons. Och det är väldigt så här, jag brukar säga att e-handel är den nyaste, traditionellaste branschen. Alltså det är den mest traditionella branschen, fast också en av de nyaste. Och det är väldigt mycket 90-tals och början av 2000-tals. Tänk fortfarande på aktörerna. Och det behöver man inte gå till de nya aktörerna, eller de stora aktörerna, till CDON eller... Utan man kan bara gå till de nya, alltså så här, även entreprenörerna, de tänker väldigt traditionellt. De gillar verkligen sina paket liksom, och packar de där postsäckarna. Liksom. Men egentligen vi som kommer från webbhållet mer och har så här, sysslat med webbverksamhet, bara webb utan prylar, vi har en helt annan approach till det. Jag var inne på en grej, alltså jag tänkte just så här, framgångsfaktorerna lite så här. När man har, som du sa, att bara, ah, men då har vi liksom... plockat in skiten och lagt in skiten och skrivit om skiten, eller produkterna om man så vill. Men hur undviker man att bli liksom, ja, du vet, som barn som sätter upp ett lemonadstånd och sen så undrar varför inte kommer någon och köper lemonad helt plötsligt. Liksom, hur jobbade ni för att börja nå ut och liksom peta till folk och liksom få uppmärksamhet? Det tror jag också var vårt huvudfokus egentligen, att vi la 90% av tiden på att få någon att köpa istället för att lägga 90% på tiden för att få upp grejerna till försäljning. För det var den delen, att hur man får upp grejerna till försäljning är inte alls lika viktigt som hur man säljer. Och vi hade ju en del såklart fördelar av att vi hade jobbat med sökmarknadsföring, att vi hade jobbat med sociala medier och så här. Men som sagt, det går också att jobba mycket på helt andra sätt, som jag pratade om, att man kan vara proaktiv och höra av sig till twittrare som skriver om det. Man kan också utnyttja sina egna nätverk bara för att få. Och något som jag gör så här, bara, jag märker att
när man pratar med bloggare och så här. Så vi får en massa bloggare som vill skriva om våra produkter. Och lotta ut dem och såna här saker. Och då, det är också ett jättebra forum för att om folk vill skriva hans produkter, då kanske man ska låta dem göra det till sin publik. Mm. Och de får ju gratis lurar. Ja, eller de får faktiskt inte lura, utan de får låta ut lurar. Ja, men, alltså, nej, men det jag gillar, det som jag tror lite är er liksom selling point, det är ju faktiskt att ni har en väldigt trevlig ton. Kanske absolut inte billigast, alltså så här, ni är inte dyrast heller, liksom, men det är en väldigt, väldigt trevlig tonalitet. Det är mysigt att komma in och sitta och titta runt. Jag verkar nog trevligare på sajten än vad jag gör så här. men knyter inte det här ihop? Vi menar våra kunder är... De har ingen koll på ljud. Knyter inte det här ihop lite till våran trendspanare som pratade om det här med viral marknadsföring, att man kunde glömma allt det här med gammal liksom, handel som du pratade om. Herregud, när jag började jobba med ADB på den tiden och pratade om e-handel, det var ju väldigt som du säger, traditionellt och man flyttade sig bara liksom över till en dator, men allting gjordes precis som tidigare. Det här är ju och jag tycker den största fördelen med e-handel är ju att man slipper ha den här lokalen. Ja. Att man slipper ha det här fönstret på fysiska platsen. Och behöver, utan man kan bara ha liksom fönstret på nätet och då ska man ju utnyttja det till sin fördel. Vilket jag tycker folk är dåliga. Jag slänger in lite frågor. Egentligen, det är två olika frågor. Men vi fick en fråga från Johanna på chatten. Tips på hur var man hittar leverantörer. Hon tänker mer kanske så här, hur 17 letar man lurar. Och jag tänker lite liknande. Det här med liksom, hur har ni koll på omvärldsbevakning av hörlurar? Kan du baka ihop det till ett svar? Ja, men absolut. Nej, men det är, framförallt så är det ganska... Det är bara att googla på hörlurar och så hittar man några märken. Och så går man in på deras sajt och så hittar man så här agenter och liksom distributörer. Har du gjort samma sak med myggmedel som var din ursprungliga plan? Ja, vi gick faktiskt in och kollade på det här. Så att, jag har varit inne på någon så här myggmedelssajt. Alltså, jag måste bara avbryta. Myggmedel? Ja, men så här när man är uppe i Norrland och inte vill ha myggmedel. Vet du inte vad myggmedel? Jo, jag vet vad myggmedel är. Men jag liksom, man tänker att jag ska grunda e-handel på myggmedel. Myggmedel.se eller det, då är det bara att köra, vet du. Ja, då kommer alla. Det är garanterat det. Alla avstånd. Det var sommar när vi kom på den här idén, så det kan ha varit... Ja, och du var i Norrland. Kväll, liksom. Lite färgad av... Ja, lite färgad. Ja. Nej, men så man går in på leverantörernas eller på liksom märkenas sajt och så går man in och letar efter en distributör eller agent i Sverige. Och så mejlar man sig, jag vill bara sälja lurar eller era produkter på min nya ascoola e-handelssajt. Så kommer passa era produkter perfekt, ni kommer verkligen vilja vara med här. Och så bara gör man det. Och sen så får man prislista. Man ska alltid be om priserna, prislista, för då vet de att man är seriös. Det är roligt att du nämner Wrap, för det är ju, som sagt, de har inte hållit på jättelänge de heller, sen i september tror jag. Det är Andreas En och Hjalmar Winblad som startade den här presentkorts. Och Andreas i alla fall, han har ju varit teknikchef i Spotify, så han har ju också en del erfarenhet om hur man startar bra grejer utan att kanske vara allt för mycket, tänka allt för mycket. Absolut. Det är ett av Sveriges coolaste startups. Som att vi passivt sågar alla idag. Nej, det är liksom... tvärtom. Jag tycker det är jättebra att man inte är så himla... Att man gör och lär under tiden. Fast en sak som måste jag invända lite mot är det här med mätningar. Jag har en chef som har en devis liksom, att mäta är att veta. Och det man inte vet, då vet man inte vad man ska göra nästa steg. Och så där. Så, men ja. Det var min nästa fråga också. Mm. Om du inte mäter, hur optimerar du? För att det är ju ändå... Men skruvandet som ger det. Fast grejen är att om istället för att skruva så kan man ju liksom köpa hyllan på något sätt. Och det är lite där vi, alltså så här, när man fortfarande har så pass många så här major things att fixa, då kanske det är bättre att liksom se till att man har de grundläggande grejer för istället för att mäta på en optimering. Det är som så här, folk börjar mäta på optimering när de har 20 besök per dag. Mm. Och två försäljningar i veckan. Då är så här, det på en eller två personer. Och liksom, det är ganska orelevant med konvertering innan man liksom har så här. Men det du kollar på är... Men du mäter trafik. Det är klart alltså, att man har mätpunkter. Det är inte det jag säger, men man behöver liksom inte mäta allting. Och man behöver inte mäta något innan man tar ett beslut. Mm. Utan det är bättre att göra någonting och se om det funkar. Mm. Som sen när man går med i Wrap, det är bättre istället för att göra så här, men det kan ju vara bra. Så är det bättre att gå med i Wrap och så se om man funkar eller inte. Jag gillar hur du tänker här. Ja. Det är lite proaktivt, men det är... Ja, men för att se att det funkar bra. Så måste du någonstans liksom ta en titt. Och då är det också en sån mätning. Det är bara att se hur många läser in den presentkorten. Och det är väl en mätning? Jo, precis. Men folk tänker verkligen Google Analytics och grafer. Jaha, och så här nej. Jag tror du gillar... Var inte du en sån här grafkille? Och sen, jo, men jag är ju det. Men det är därför man måste också tänka om. Liksom. Och det här är mitt andra jag. Jag kör och det är därför man också... Sen, marginaler till exempel då. Eftersom vi har som approach att återinvestera allting så, och lägga ut allting, så är det bättre att...
Alltså vi tjänar mer på att lägga den timmen på mer marknadsföring än att optimera marginalerna. Ja. Mm. Vi har en sån här fråga som man får svara ja eller nej på. Mm-hmm. Men vi fick en fråga om omsättning 2011. Omsättning 2011, det är ju då inte riktigt klart. Vi har inte riktigt räknat ihop det, vi har inte gjort bokslut. Det var ju mycket tweets där i julas om så här, jävlar, försäljningsrekord igen. Man kan väl säga som så att vi säljer 4-5 gånger så mycket som början av förra året. Så vi har en väldigt stark tillväxt. Och jag kan väl säga att vi säljer färre än 10 per dag i snitt, så kan jag säga. Men vi säljer fler än 3-4 liksom. Så. Kan du leva på det? Nej. Nej, då så. Alltså starta aldrig i handen med hörlurar, det är jättedåliga marginaler. Men apropå det, vi fick en fråga från, nu ska jag säga rätt här, Jim Kollevik. Ni säljer hörlurar, där finns det många sajter. Finns det någon produkt som inte går att sälja via e-handel? Nu har du redan svarat på det, du ska inte sälja i hörlurar heller. Egentligen. Jo, men alltså, det går jättebra att sälja hörlurar på. Men jag tror att alla produkter går att sälja. Några av de hetaste är ju så här skor. Det är ju jättekonstigt att man kan sälja det. Ja, lite glasögon. Och typ jättekonstigt. Det var jättetidigt. Glasögon var ju sjukt tidigt också. Det är ju bara tänka lite smart och säga ja, men vi skickar hem dem till er och sen tillbaka. Hyra DVD-filmer som går fram och tillbaka. Det är också jättekonstigt. Skånska byggvaror säljer verandor på nätet. Liksom. Så det kan man sälja verandor på nätet. Kan man väl ändå sälja hörlurar. Nästa grej. Eller underkläder. Ja. Jag fick ett mejl härifrån en underklädsfirma. Tyckte jag skulle köpa. Om jag köpte 4 produkter fick jag en herrstrumpa. En? En! Köper jag 8 så får jag 2 då. Så. Ja. Jag vet inte riktigt hur de tänkte det. Jag vill bocka av lite frågor vi fick här. Har du svara på har ni jobbat något med nyhetsbrev? Ja, det har vi. Och hur mäter ni dem? Om ni, nu när vi inte pratar om mät, men liksom, det, alltså ser ni trafik från det? Hur ja, absolut. Det, liksom? Man kan ju mäta trafik och sånt bara via mailklienter. Alltså så här, det är ganska enkla. Alltså så här, om i Google Analytics finns den datan. Och hur jobbar ni med, vad är det för, använder ni någon tjänst? Vi använder Mailchimp för att skicka ut och där får man ganska mycket statistik också, så här öppningsprocent och sånt där. Och sen, men framförallt det som man själv så här pushar sig själv med är ju att man skickar ut ett nyhetsbrev och så dagen efter får man så här, säljer man 3 gånger så mycket som man gjorde dagen före. Så att, att det funkar det är ganska, liksom. Ja, det är ganska enkelt. En lite mjukare fråga kommer här. Hur bygger man trovärdighet som e-handlare? Man ser så här glad och trevlig. Jag tycker jag känner det är väl den här glada butiken. Vi har hört så mycket om det. Ja, men det är lite, och så kom han hit idag och så var han glad. Så föreläsaren också. Jag tycker det handlar mycket om, det är såklart väldigt mycket bakomliggande så att man levererar snabbt. Att man verkar, men jag tycker bara en sån sak som att man har så bra texter, att man verkligen skriver, syns att det är någon bakom. Men även att man ser lite större ut än vad man är. Det är väldigt bra. Ja, men så här, folk har verkligen trott att Heller är större än vad det varit liksom, från start. Så här, och det gör att man får trovärdighet också. Mm. Jo, fast sitter det här och säger att man ska ljuga? Eller bara, eller bara att det ska vara snyggt och prydligt? Ja, eller? Men snyggt och prydligt och lite mer så här. Så man ska göra det väldigt enkelt. Men man ska ändå göra de sakerna som är enkla att göra. Så här, skriva en bra text. Liksom bygga in proffsighet. Precis. Så mycket man kan klara av och hinna med. Liksom. Ha en proffsighet i enkelheten på något sätt. Mm. Överdriver aldrig varit en lögn. Det är en Nej, det var det. Jag frågade bara hur han såg på sig själv. För jag skulle inte säga att det är att ljuga. Finns det några risker med det, frågar Arkland. Om man, här kommer vi och vi är jättestora. Eller betyder det bara att du kommer sälja mer? Ja, det betyder bara att man, det är många fler dörrar öppnas, skulle jag säga. Ja. Men det är klart att man måste leverera också. Alltså, man kan inte verka jättestor och så levererar man inte. Utan man måste ju verkligen fortsätta växa då. Men vi har inte haft några problem med det. Men vi har växt väldigt mycket också. Vi fick en till fråga från Jim Kollevik. Har ni gjort någon research av vilka kanaler ni marknadsför er i? Eller testade ni bara, kanske? Nej, vi gjorde allt så här. Men vi har ju haft en ganska, vi har inte researchat så, utan det är mer att se vad som funkar. Så att det, ja, men det är mer som, kan vi, är det bra, kommer folk bli arga om vi skriver till dem på Twitter? Nej, generellt sett så blev de verkligen inte arga. Precis, man måste testa sig fram. Folk har skrivit lite om, så här, ja, det är väl lite skillnad om, som SJAB till exempel, som så fort du skriver något om tåg,
så får de bara hej, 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 hej. Man bara, nej, det här var irrelevant för mig. Alltså det handlar ju mer om, alltså det handlar ju mycket om den ingången. Ja. Vad får du för konstigt? Vadå, hej, hej, hej. Nej, men de skriver inte hej, hej, hej. Det är väldigt vanligt, eller mycket tidigare SJAB som ju har fått så mycket cred för att... När de körde på Sokram i Tbilisi? Nej, nej, men jag, inte skriver, jag menar inte ordagrant hej, hej, hej såklart. Jag menar att de varit... De bara, åh, vad, det är mer så här, åh vad kul att du åker tåg idag. Alltså den det stuket på tweet skickar ju de. Ja, okay. Ganska, eller den här kampanjen när de ja, men det är ganska, och talar om vad de jobbar. Den var ju lite jobbig tyckte jag. Ja, men, alltså lite, det är väl, men det är väl, de får väl också testa. Det kan man väl tycka. Ja. Men det är lite agilt alltså, skulle vi säga i programmeringsvärlden. Eller vi och vi som svinskiten. Jag programmerar inte kan jag säga. Det är, betraktar jag som ett straff. Du bestämmer bara vad andra programmerar. Var det ett straff att inte programmera? Nej, eller? Tvärtom. Nej. Okay. Tvingas till detta. Nej. Kan vara kul kanske, inte vet jag. Anders Milder undrar, vilka e-handlare är bäst och varför då? Nelly.com är typ bäst i hela Sverige skulle jag säga. För att de har lyckats med allt. De är en bra sajt och de har bra produkter och de levererar verkligen och utvecklas väldigt snabbt också. De är också tidigt med rap och såna saker. Men sen så finns det jättemånga andra bra också. Men jag tycker att Nelly.com är klart bäst i Sverige. Mm. Kör lite mer namedropping så att vi kan Heppo.se. Vad sa du? Heppo.se är också jättebra. Men nu pratar jag bara CD-on-sajter. Nu pratar jag bara CD-on-sajter. Men ja, de två tycker jag är bäst att titta på. Mm. Coolt. Ja, jag tänkte att vi ska... Jag går in där. Så är jag. Jag tänkte att vi ska flyga över till Tekniska museet. Till ett något för alla cykelnördar kommer idag. Då rullar vi inslag. Jag står utanför Tekniska museet för ännu ett avsnitt av Nils Prylar. Så jag var ju Nils. Det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar med... Inne ska vi ses. Vi ska ses inne. Oj då går vi. Här har vi bröderna Ljungströms cykel. Det är alltså Sveacykeln heter den, 1890-talet, en svensk uppfinning är det, som faktiskt lever vidare. Den finns i Sydostasien som en sån här rickshaw-cykel nu. Men, och det roliga är att man trampar alltså framåt, inte runt, utan man trampar ner här. Titta när jag trycker ner där. Vänta ett tag. Åh, har den fastnat där? Så åker cykeln runt där och sen trampar man ner den igen och sen trampar man ner den andra igen och på det sättet så kan man alltså... Genom att stöta pedalerna neråt så glider man framåt. Och titta här, det går att växla här. Genom att flytta ner den här i det här läget så kan man alltså få större utväxling. Och de här kunde man sköta, växlingen kunde man sköta genom att trycka på de knapparna som finns på styret här uppe. Oj. Så att det här är, Alfred Nobel gillade, de här var ju liksom, jag tror Ljungströms bröderna var 16-17 år när de konstruerade den här cykeln. Och Nobel var en av dem som stödde dem i den här... Iven att utveckla Sveacykeln då. Så att det här är ju kul svensk uppfinning. Det är träfälgar och sådana saker och de gamla däcken är slitna. Och så skulle man ha lampa på cykeln och för att den inte skulle liksom slockna så var den fjäderupphängd här. Och här är det ju en gaslampa med karbidladdning tror jag. Annars var det elektriska batterier och elektriska lampor som var bra. Och det var ju det som gjorde att cykelhandlarna blev radiohandlare. De hade batterier. Och lampor. Det behövde man ju, både batterier och lampor i gamla radioapparater. Så det här är med på utställningen. 100 innovationer och då är cykeln en av de här favorituppfinningarna. Hur välsåld var den här cykeln? Ja, eftersom man gjorde sig av med alltihopa där. Så det finns, det dyker upp exemplar av den här då och då. Men jag tror att den var dyr. Jag tror den var dyr alltså att köpa. Och det fanns ja, andra alternativ där. Men det är ju den klassiska... Stanley-konstruktionen, alltså inte en stort hjul fram och lite hjul bak som annars också var lika väldigt populärt samtidigt med de här. Båda typerna fanns samtidigt. Parallellt alltså, det kan man inte tro. Nej, man tror inte det, men så var det i cykelklubbarna då. Så att två berömda andra bröder som var cykeltillverkare och sålde europeiska cyklar i Amerika i Daytona var The Wright Brothers. Det var cyklar som var deras grej och sen blev flygplan också någonting som de hoppade på.
Det är kul att se hur det hänger ihop. Allt verkar verkligen hänga ihop. Tack så mycket, Nils. Tack själv. Yes. Nils, vilken man. Jag fick beordrad att säga det. Vi ska meddela idag också att vår kära Björn Falkvik, som ju också är en varm del av Studio Bronx, han befinner sig på någon slags båt till Riga. Allt är väldigt oklart, men han finns förstås med oss, även om han inte är här idag. Det betyder också att jag, Robin och Kalle har fria händer. Så att vi kommer gå... Sista 10 minuterna här så går vi all in. Ja, precis, nej, vi får se. Jag tänkte bara lite kort, kan lägga ut min bild om det går bra. Yes. Den här prylen vi precis såg och vår fantastiska Nils som vi har haft med i varje avsnitt hittills kommer från en ny utställning på Tekniska museet som heter 100 innovationer. Och det coolaste med den är att de har jobbat jättemycket med att fråga ja, folk som har kommit till museet och på nätet och så, vilka prylar ni tycker har varit de häftigaste vilka är de häftigaste innovationerna som ni känner till? Och sen har de plockat in de föremålen eller föremål liknande dem till den här utställningen. Och det ska tydligen vara deras största egna produktion någonsin. Så det är skitkul. Så den hade nyss premiär på Tekniska museet. Det var klart där, yes. Så det är, jag vill bara göra lite reklam där, som också tack för att vi får låna Nils som gör det här bara för att han är galen och fantastisk. Han är väldigt rolig. Ja. Jag har en fråga till dig återigen. Ja. Innan sändningen så frågade du, har du några bra historier från Sveacykel? Fattar du, 1890, alltså jag var inte född, även om man kan misstänka det. Ja, men det är varje gång vi har haft något, varje gång vi har haft någon gammal grej, då har du sagt så här, ja. Men telefonen, det var det enda som var kvar när man flyttade. Det har kört sånt. Så jag tänkte bara... Hade två stycken hemma. Helvete. Nej, men jag vet inte, jag har väl inte fel i det här? Du tycker att jag borde haft någon saftig historia där? Det finns säkert någon Sveacykel i någon lada på Åland där vi har sommarhus. Så att, ja, visst, det är nog inte helt omöjligt att jag har någon historia. Jag vet att du inte är så gammal. Det var inte det. Förra veckan, det tycker jag också är lite roligt. Så här. Förra veckan hade vi ett ganska föråldrat gäng, absolut. Och nu i år kör vi lite på ungdomens kraft här med Anton. Jag känner mig jag fyller upp och sen lite på, jättegammal nu. Även om vi har fått några välförtjänta bassningar för könsmångfalden, så jobbar vi i alla fall lite med åldersspridning. Så ja. Vi jobbar lite på det. Bra så. Balans i publiken bra. Också. Ja, det var väldigt trevligt. Tänkte ni lite på det här batteri? Jag tänker på något sätt, ploppar upp i huvudet när vi tittar på det här, på det vi har pratat om. Jag tänker någon slags batterikungen.se. Det var ganska tidig sån e-handlare. Mm. Dammsugarpåsar.se. Dammsugarpåsar. Den är jättebra. Ja, den har funnits riktigt länge. Bra. Kanon. Känns lite 2012. Ja, absolut. Ja, men jag tror man ska nischa sig på någonting som alla måste ha, men ingen vill gå och köpa. Jag tror dammsugarpåsar är typiskt en sån. Ja, exakt. Printerfärg. Gud, vad trist att gå och köpa. Funkar alltid. Abonnera liksom en gång i månaden. Mm. Anton som är så sjukt proaktiv, han har redan lagt upp slidesen på Slideshare som han körde. De kommer vi förstås stoppa in i bloggposten tillsammans med massa annat. Inte nog med det. Han har också tagit fram ett alldeles lysande boktips. Ett boktips. Ska vi få fram Antons skärm där kanske? Mm. Ja, det är en bild bara. En bild? Ja, men det är bra. Det är en bild på en bok. Så att det är en bild på en bok. Jag har bildgooglat en bild på en bok. Jag tänkte tipsa om Made to Stick, som är min absoluta favoritbok. Den handlar om vilka idéer som överlever och vilka som inte gör det och varför. Och hur man helt enkelt tar fram en riktigt sticky idé. En sån här bok jag precis läste innan jag startade Heller också bland annat. Så att, kanske var anledningen till att Heller överlevt i hela 1,5 år. Är den lång? Den är lagom lång. Den är väldigt bra. Den är väldigt rolig, mycket stories och sånt. Kul. Ja, så den tycker jag alla ska läsa. Finns alltid en bok. Finns som e-bok. Ja. Okej då. Nej, men jag vill verkligen tacka för alla frågor som har kommit in idag. Det var otroligt kul. Tacka Anton, fantastiska Ann-Marie och Joakim. Med en alldeles strax en stor applåd. Jag ska bara avsluta med att säga att nästa vecka så kommer det en snubbe som heter Oskar Julin. Och han är forskare på Interactive Institute och Mobile Life. Och han kommer prata om nästa generations mobilvideo.
Det tycker jag känns skitspännande. Nästa generation. Jag har ingen aning om vad det här är faktiskt. Så att jag tycker att det låter kul. Nästa generation. Det är alltid kul med nästa generation. Så en stor applåd och tack så jättemycket för att ni har tittat och för att ni kom.